OK, allora lui gli apre il pannello qui anche. Då går vi dunka den några gånger och så kastar jag den. Den kan du hämta här på. Ja. Du kan hämta den här så gör vi detta en gång till fortet. Du lockar på henne och ser om hon vill komma till den. Vi följer protokollet här, så kastar du till mig här igen då. Då tar du henne i halsbandet, så vi ser om hon vill leka med bara mig istället. Ja. Så håller du henne till klart för dig sen. Och sen. Vi nöjer oss sen. Ja. Tack så mycket.